Det är väldigt engagemang kring det här. Torbjörn Tännsjö, filosof, moralfilosof, och Claes Sandberg som är professor emeritus i civilrätt. Om vi börjar med dig, Torbjörn Tännsjö, din som filosof, vad tänker du? Först, min enkla tanke är att jag har ju tyckt att man ska lägga ner akademin. Om Björn Wiman har rätt i sin analys här nyligen så är det... Vilken analys? Att de i praktiken har abdikerat nu genom det här beslutet. Alltså det var inte bara dumt att göra sig av med Sara Danius, det var suicidalt skulle jag säga. Alltså att det var ett självmord för det akademin. Det var ett självmord för akademin. Så på det sättet är jag nöjd och jag har fått som jag vill. Men, Varför ska man lägga ner, tycker du? Jo, det är något strukturellt fel på den här institutionen där kompisar väljer in, kompisar på livstid, fritt förfogar över pengar. Uppenbarligen inte ens har tänkt tanken att det finns problem med jäv och så, utan man har uppfattat det som sina pengar som man delar ut till sina vänner. Och, så det är det strukturella problemet. Den akuta krisen handlar ju om att det är ett speciellt gäng, det här gamla krisgänget kring tidskriften Kris. Och Kris står inte för kriminellas revansch i samhället här, som man skulle kunna tro, utan det var en kulturtidskrift. Och de har ju liksom, du menar de har drivit den här klubben varandra. De har lärt känna varandra och de har kunnat utöva ett skadligt inflytande på kulturlivet. Institutionen är lika otidsenlig som monarkin, skulle jag säga. Men den är skadligare eftersom kungen har egentligen ingen makt. Men akademin har haft mycket makt också inom kulturlivet. Så det antingen måste man lägga ner eller måste i grunden reformera och göra om. Så att de, ungefär som vi när vi sitter i forskningsrådet och delar ut pengar, är tvingade att ta hänsyn till jäv, är tvingade att försöka uppträda opartiskt. Mm. Det är väldigt tydliga regler. Man går igenom beslutsunderlag och så vidare, blir offentligt. Mm. Det är i den riktningen de kommer att tvingas gå nu, tror jag. Och det kan man beskriva som att den realiteten läggs ner. Så på ett sätt är det bra att det kommer till en sån här kris? Jag tycker ju det, som har den här önskan om en radikal förändring. Eller som, och hur går det till? Du menar att man skulle bara lägga ner och sen bygga upp något nytt? Ja, det skulle jag önska i så fall. Men kanske också några gradvisa förändringar, som att man inte sitter på livstid, att det blir praxis, att man sitter ett visst antal perioder, eller som man har suttit i forskningsråd och så. Mm. Men då blir det ju som Björn Wiman har framhävt här, då förlorar han sin kungliga nimbus och det blir mer en... Och sina privilegier kanske också. En del privilegier bortfaller. Man har vissa privilegier också när man delar ut pengar i forskningsrådet. Så man får ju betalt för jobbet. Mm. Och det är inte orimligt att de ska ha betalt för sitt arbete. Men jag tänker också på hur många människor nu som upprörs moraliskt, som det ser ut, ja, över det här. Så det finns någon slags folklig moral kring hur man behandlar... Internationella tidningar har också tryckt på det här, att det började med misstanke om övergrepp där så många kvinnor har vittnat mot den så kallade kulturprofilen som har nära anknytning och är gift med Katarina Frostenson. Och sen så är det kvinnor som tvingas bort. Alltså den här akuta krisen har ju handlat om ett grovt svineri, får man säga, kring den här klubben och den krets som har funnits omkring den. Så att det är inte konstigt att det finns en moralisk upprördhet idag, och framförallt från kvinnor då, som ju har förnedrats i den här verksamheten och som nu har misslyckats med att också förändra situationen inom akademin. Så det finns ett berättigat missnöje med det. Men å andra sidan måste man ju förstå att det finns strukturella skäl till att det här har kunnat ske. Och att människor som haft de här böjelserna har haft ett fritt spelrum. Mm, för det är slutet. Det är slutet och det är exklusivt på det sättet. Och det är vänskapskopplingar. Det är inte ens korruption, för de ser inte saken som att de ens behöver iaktta regler om att undvika vänskapskorruption. De har sett pengarna som något de delar ut till sina vänner. Och det är häpnadsväckande att vi har en sån institution egentligen. Ja, jag tycker ju i det. Sverige, många tycker att monarkin är ett problem, som sagt. Men det här är på sitt sätt värre, eftersom det här utövar ett sånt negativt inflytande på kulturlivet. Claes Sandberg, du var här för ett bra tag sedan när vi började prata om de här stadgarna som har varit så i fokus. Får man lämna eller inte lämna? Får man helt enkelt själv, har man rätt att lämna akademin? Mm. Kerstin Ekman, som har varit ett av de mest uppmärksammade fallen i Rushdie-affären, då sa man att hon fick absolut inte lämna, så hennes stol står där tom. Men du säger att som du tolkar stadgarna så får man lämna. Det finns ju inget hinder i stadgarna. Och
akademin står inte över svensk lag. Och det finns en rätt numera på grundval av Europarätten, EU-rätten, Europakonventionen, att man kan inte tvingas vara kvar i en sammanslutning. Jag anser att det är självklart att man kan utträda. Och nu har ju Danius utträtt, så jag håller helt med henne om att man kan utträda. Hon har ju gjort det. Och nu hör jag också att Östergren är på samma väg, så att säga. Så att vad det gäller den delen, det så kallade förordnande på livstid, så har det i praktiken upphört nu. Och det underlättar ju, för då blir ju stolar lediga. Och då kan man välja in nya. Vi kan titta på de här, hur den här kartan ser ut över ledamöterna. För att så förra fredagen såg det ut så här. Och så har det sett ut länge. Men sen plötsligt så började det hända saker. Så vi ska titta på hur det ser ut nu. Ja. Och då undrar jag, enligt stadgarna, är det möjligt då att välja in nya ledamöter? Jag tror att det nu är 11 kvar, om jag hinner räkna rätt här. Och då står det ju i stadgarna att det måste vara 12. Men det beror ju på att... För att man ska kunna fatta beslut. För att man ska kunna besluta om inval av en ny. Och det kan vara ganska naturligt att Gustav III tänkte sig 12, därför att då utgick han ju från att det fanns 18. Och då tyckte han, ja, 12 är väl lagom, det kan vi begära. Men vad gör vi då om det finns 11? Då kan man liksom inte bara sätta ner näsan i stadgan och säga oj, det står 12, utan då måste man ju tolka den situationen. Och hur gör man det rent civilrättsligt? Ja, så man måste ju fundera, vad är ändamålet med stadgarna? Vad främjar verksamheten? Och jag tycker att det är ännu enklare i det här fallet, därför att då är det ju bara så att de 11 kan välja in en ny ledamot. Okej? Okay? Sen går man till kungen och säger, nu har vi valt in den och den. Tycker majestät att det är bra, och då säger han ja. Då har han ju bekräftat att det räcker med 11. Det vill säga, det finns ännu mindre tvivel om att man kan välja in fler. Och ska jag har inte så mycket synpunkter på hur man ska komma vidare. Men jag tycker det är så märkligt hur, när du säger att det har varit möjligt hela tiden att lämna. Hur kan man ha levt i den här... Ja, det har att göra med att men det är så att rätten utvecklas hela tiden, och framförallt är det Europarätten som nu har kommit in, och den är svensk bindande rätt. Alltså det som gällde för 30 år sedan gäller inte nu. Det som gällde för 50 år sedan gällde inte för 30 år sedan. Det ändras ju hela tiden. Och man ska ju också tolka sådana här bestämmelser i ljuset av samhällsutvecklingen. Det är ju en hel del saker som blir otidsenliga. Det måste få inverkan på hur man tolkar dem. Och då gör man om stadgarna eller tolkar dem? Ja, man tolkar dem. Ja, just det. Kungen kan ju ändra stadgarna. De säger nu att de ska göra förtydliganden. Och det låter, tycker jag, väldigt bra. För då kan man ju förtydliga att man kan träda. Kungen har haft möten, jag tror 3 gånger nu, och uttryckt sitt bekymmer över det här, oro över det här. Men han dementerar att han skulle på något sätt ligga bakom att han har sagt att Sara Danius bör utreda, eller Katarina Frostenson. Det kan man väl säga. Har han någon makt i det här? Alltså, kungen har ju inte så mycket makt enligt vår konstitution och så, men just här har han ju makt faktiskt. Och nu ska vi inte diskutera monarkin som institution här, men det är klart att det i vissa krislägen kan också kungen få en reell makt i Sverige. Vi såg det i tsunamikatastrofen till exempel, där politikerna på något vis tappade greppet och han trädde fram och höll tal till folket som gick rakt in i folkets hjärtan. Här kan han också träda in som en deus ex machina, som någon som kommer uppifrån och ska reda upp situationen. Jag tycker det är betänkligt eftersom jag också är republikan, men som sagt... Men han är beskyddare. Han är beskyddare så att det hänger ihop. Det är naturligt att det sker på det sättet. Men som sagt, akademin är kanske en ännu mer otidsenlig institution än monarkin. Du som är då moralfilosof, är det så att inför stängda, när dörrar är stängda och det inte finns någon insyn, då är det lättare att människor tappar sin moral? Ja, definitivt. Alltså det finns så... Egentligen behövs det väldigt lite för att vi ska tappa vår moral. Liksom. Att vi kommer in i en väldigt oväntad situation, att vi plötsligt tror att någon annan tar ansvaret och så vidare. Och det är lätt i den här typen av slutna församlingar att uppslukas av föreställningen om att det finns någon som förstår, någon som bestämmer och någon som har makten, och man underordnar sig. För att det är också, det är ett obehagligt fenomen, tycker jag. Det måste du också ha upptäckt när man sitter och delar ut pengar eller gör någonting sånt. Att
att det är ganska svårt att rent mentalt att inte stämma in i, så att säga, i vad som förväntas att man ska tycka. Den som talar starkast. Så att det kan väldigt lätt uppkomma den typen av i slutna rum, och där framförallt där man inte i efterhand kan granska besluten, där inte oberoende granskning är möjlig. Det tror jag är det avgörande här. Och det är viktigt rent juridiskt också, att det finns genomlysning av... Jag tycker att Frostenson har ju en nyckelroll här, och man talar hela tiden om jäv. Alltså hon har ju gått ett steg längre. Hon har ju vilselett sina övriga ledamöter. Hon har inte upplyst dem om att hon har varit delägare tillsammans med sin man i det handelsbolag som har fått år efter år stora bidrag från akademin. Det är mer än jäv. Det är alltså att hon har vilselett akademin för att få ekonomiskt stöd till sig själv. Och det är ju alltså, skulle mycket väl kunna vara brottsligt. Och i vart fall, menar jag, borde hon och maken betala tillbaka de pengarna. Jag har försökt säga det några gånger, men det är liksom bara... Det är ingen som kan tänka tanken. Och jag hoppas ju nu att den här återstoden av akademin, när den nu säger att den ska rensa upp, både polisanmäler, som tydligen den här advokatbyråns utredning föreslog, och kräver tillbaka pengarna från makarna. Mm. Ja, vi får se hur det här kommer att löpa vidare. Tack för att ni kom hit och bringade förhoppningsvis lite mer klarhet i de här svåra turerna. Vi ska visa lite grann på också hur det ser ut just nu på sociala medier. Det är väldigt stöd för Sara Danius, och där är Eva Dahlgren som ni kan se. Och här är det Helena Bergström som har tagit på sig en knytblus. Det som alltså Sara Danius brukar på sig. Där såg ni Anna Mannheimer, och här är Sara Danius. Det är väldigt, väldigt många som alltså visar sitt stöd.